Hej! Den här genomgången handlar om grundämnen och egenskaper. Och vi ska titta på hur periodiska systemet kan hjälpa oss att hitta sådant. Det är en genomgång som rör kapitel 3 i boken. Det första vi ska se på är periodiska systemets uppbyggnad. Och då har vi grupper som rör sig uppifrån och ner. Uppifrån och ner. Uppifrån och ner och så vidare. Det är alltså grupperna. Perioderna, de har vi på den här ledden. Och periodiska systemet är ordnat efter atomnummer och egenskaper. Atomnummer, det ser du i det här periodiska systemet som en 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare. Det atomnumret är samma som protontalet. Så det säger oss hur många protoner har vi i kärnan. Egenskaper, de hittar vi i grupperna. Jag kommer tillbaka till det alldeles strax. Det här är ett periodiskt system som jag rekommenderar. Du hittar det på den här länken här. Jag tycker att det funkar väldigt bra. Man kan ställa in mycket och få lära sig mycket. Men vi ska titta på den här först innan vi går vidare. Ämnen i grupp 16, det är den här gruppen. Och en viktig sak att kunna göra med periodiska systemet är att kunna läsa ut information från det. Och ämnen i grupp 16 kan räkna. För att i den här perioden så har vi grupp 16 borta i syre. Vi kan räkna. Den har nämligen 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken elektroner i det yttersta skalet. Och det är ju valenselektronerna. Kan se om det stämmer även för svavel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det stämmer även för svavel. Och det stämmer även faktiskt för till exempel selen, eller tellur eller polonium ifall ni vill ta dem längre ner här också. Få ha överseende med övergångsmetallerna här just nu. Och om du tittar på ett periodiskt system med elektronfördelning ser du att det stämmer. De har allihop 6 stycken i sitt yttersta skal. Här har vi 7 stycken. Här har 1 och här har 2. Vi kommer att åter till det lite senare i filmen. Vi går vidare. Och vi ska börja med att titta på ädelgaserna. Och då ska det se ut så här. Det handlar om elektronfördelningar. Och de här har ett fullt yttersta skal. Och det är jätteviktigt att lägga märke till. Helium har 2 i sitt skal. Det här skalet rymmer bara 2 elektroner. Neon har 2 stycken i det inre skalet och 8 i sitt yttersta skal. Likadant för argon. 8 i sitt yttersta skal. 8, 8, 8. Och det ryms inte fler i det skalet. Just nu i alla fall. Om du pratar om orbitaler så är det en lite annan fråga. Men det ska vi inte göra just nu. Vi tittar bara på skalet och vi ser att det är fyllt. Alla har fyllt det yttersta skalet. Det innebär att det är S- och p-orbitaler som är fyllda. Och det innebär i sin tur att de här har väldigt hög joniseringsenergi. Det innebär att de har svårt att reagera. Som du kanske minns då så är det frågan om att en atom kan få en joniseringsenergi och då släpper en elektron eller flera och bilder en jon. Och det här är oerhört svårt för ädelgaserna därför att de har en väldigt hög joniseringsenergi. De har en väldigt hög joniseringsenergi därför att den här elektronfördelningen med ett fullt yttersta skal är väldigt fördelaktig energimässigt. Den elektronfördelningen är så fördelaktig så att andra ämnen vill efterlikna det här. De vill också ha ett fullt yttersta skal för att det är bäst ur energiperspektiv. Och därför reagerar de. De här figurerna på sidan får visa vilken radie eller diameter som vardera ämne har. Och ser du att de blir större och större de här ju längre ner i periodiska systemet vi rör oss. Varför blir de större ju längre ner i periodiska systemet vi rör oss? Det är inte jättekonstigt kanske. De får fler skal och därmed kommer de också att bli större och större. Vi går vidare från ädelgaserna, deras struktur till deras egenskaper.
Det går att få eldgaser att reagera faktiskt, men det är svårt. De här är ju gaser, åtminstone i rumstemperatur. Det innebär att de har låg kokpunkt. Man använder det som kylmedium. Om ämnet är i vätskefas tar upp energi av det runt omkring. Då går ämnet över till gasform och det som finns runt omkring kyls ner. Och där använder man till exempel supraledare. Om man ska göra en magnetröntgenundersökning behöver man ha något som leder mycket ström för att få en stark magnet. Och då vill vi gärna ha en supraledare som låter mycket ström passera utan resistans. Då kyler man ner ledaren, ofta med hjälp av helium. Argonsvets kanske du har sett någon gång. Man svetsar med en skyddsgas av argon. Reklamskylten som du ser här på bilden här. Det är exciterade atomer som återgår till grundtillståndet. Så man ställer in en gas och så leder man in ström. Och när elektronerna återgår till grundtillståndet skickar de ut ett ljus. Och det ljuset ser ut som till exempel rött eller blått i den här skylten. Okej, då är det dags för oss att gå vidare och då går vi in till alkalimetallerna. Och det är på andra sidan av det periodiska systemet, det är grupp 1. Väte är inte en alkalimetall så den ska vi inte räkna upp här. Men i övrigt så har alla de här, den här strukturen, de har en elektron i sitt yttersta skal. De har en låg joniseringsenergi. Jämför det med ädelgaserna. De har en låg joniseringsenergi. Det innebär att de har lätt att jonisera. Vi behöver alltså inte tillföra så jättemycket energi för att natrium ska släppa en elektron och bilda en natriumjon. Och det gör den därför att innanför det yttersta skalet hos natrium, här, om den här elektronen tar vägen någon annanstans så finns ett fullt yttersta skal där innanför och det är energimässigt fördelaktigt. Den här kan tas upp av någon annan, till exempel av en halogen, som grupp 17. Och då kommer både natrium och halogenen att få bättre energifördelning. Därför reagerar de. Det som är viktigt att komma ihåg är att de har en elektron i yttersta skalet och de har en låg joniseringsenergi. De är lätt att jonisera. De är lätt att reagera. Ju längre ner vi befinner oss här desto lättare reagerar de. Och vi kommer in alldeles strax på varför. Några egenskaper som alkalimetallerna har. De är metaller förstås. Som det hörs på namnet. De har metallglans. De leder ström. De leder värme. De har en ovanligt låg densitet smält under kokpunkt för att vara metaller. Vi kan ofta identifiera alkalimetaller med hjälp av lågfärger. Och de här reagerar med vatten. Då bildar de vätgas och en basisk lösning. Det är typiskt för de här grupp 1. En förklaring kring det här med joniseringsenergi. Om vi tillför energi tillräckligt mycket här för att vi för den här isotopen av litium ska kunna göra en jon av det här, då behöver vi tillföra joniseringsenergi. Om den energin är tillräckligt mycket för att få den här att lämna hela atomen, då får vi det här. Ett fullt yttersta skal plus en elektron här borta. Ensamma elektroner stöter man inte på. Men den här måste ta vägen någonstans. Den måste alltså reagera. Vi kan inte få endast litium att bara släppa ifrån och en elektron bara sticker iväg. Vi måste ha någonting som den reagerar med. Joniseringsenergin innebär att vi kan jonisera en atom till att bli jon plus elektron. Joniseringsenergin för några grundämnen kan du se här, och det som är viktigt att lägga märke till är ju att den här energimängden är mycket lägre än vad energimängden är för ämnesgaserna. Det innebär ju att det är mycket lättare att jonisera alkalimetallerna jämfört med ämnesgaserna. Och då går vi vidare till att titta på de krafter som styr här. Den här gröna pilen får visa på attraktion mellan den positiva kärnan och den negativa elektronen. De attraheras av varandra. I det här fallet så har vi en attraktion. Men ofta är det ju så att vi har inte mer komplicerade strukturer där det finns fler elektroner. De röda pilarna får visa på repulsion, alltså att det trycker iväg från varandra. De vill inte vara bredvid varandra, de här elektronerna, för de har likadan laddning. Men
alla dras mot kärnan av elektrostatiska funktioner. Det är de här krafterna som avgör hur lätt eller svårt ett ämne kommer att reagera. Hur starka de här krafterna är. Det är viktigt att se att elektrostatiska krafterna här, de avtar kvadraten på avståndet. Så attraktionen mellan atomkärnan och elektronen ska långt ut blir mycket svagare än vad den är längre in. Så elektroner som befinner sig långt ut från kärnan kommer också i sin tur att hållas kvar svagare än vad elektroner är längre in. Vi ska titta på en sista fundering, och det är den här frågan. Varför är alkalmetallen i en period större än en gas med samma period? Det har att göra med de här elektrostatiska krafterna. Vi tar litium och neon som exempel. I det här fallet så har vi i det yttersta skalet, det som är längst ut så att säga, som bestämmer hur stor den här atomen är. Där har vi en kraft förstås mellan den positiva kärnan och den negativa elektronen. Den här kraften är mycket mindre än vad den här kraften är. Varför det? Jo, vi har en starkare positiv laddning här inne än vad vi har här. Så att avståndet här mellan är ungefär lika stort. Men den här kraften är mycket större. Då kommer också den här starka elektrostatiska attraktionen mellan de här elektronerna och protonerna att göra att den här kommer att ta lite mindre plats. Den här där var vi färdiga med den här genomgången. Lycka till!